Välkomna till direktsändningen här på Facebook där vi sänder från Salkhallen i Stockholm och där vi precis har sett 37-årige Joakim Pimpim Johansson säkra en plats i kvalet i Stockholm Open. Pimpim, många här bara skakar på huvudet och säger hur kan han vara så här bra fortfarande? Vad säger du själv? Nej, men jag tycker jag har väldigt bra träff på bollen. Jag står ju på banan som tränare. Sen är det skillnaden att vara tränare med motionärer och juniorer än att spela själv. Så är det ju. Men jag tycker jag har väldigt bra träff på bollen. Och som jag vet tidigare så är jag väldigt lättränad. Och så en tydlig taktikspelplan och även liksom mentalt stark. Så det underlättar. 6-4, 6-4 i den första match mot 16-årige Mikael Minysian. Om du jämför hur kroppen kändes då och hur den kändes idag? Ja, det är väl svårt att säga. Det var väl varken första eller tredje matchen tyckte jag kroppen känns jättebra. Matchen igår var nog den bästa rent fysiskt tycker jag. Men du har ändå lagt upp din kropp eller planeringen för att inte för just för det här förkvalet, för det ska du gå igenom ändå om det går, utan du ska vara som bäst nästa vecka. Ja, men målet från början är ju liksom att om jag jämför med för 6 år sedan, då fick jag liksom chocken när jag började spela matcherna. Nu försökte jag ta den lite tidigare. Körde på 4 tuffa dagar och hoppas att man återhämtar sig. Jag har än så länge inte fullt återhämtad på flera ställen. Men förhoppningsvis blir det bättre och bättre. Nu är det några dagar ledigt till söndag tror jag kvalet börjar. Så förhoppningsvis med 3 dygn så kan det göra skillnad. Men du började träna för ett par veckor sedan. Du säger att du är väldigt lätt tränad. Du började träna för ett par veckor sedan, börja mot Sverige att Mikael Ymer vinner 6-3 med dubbelbreak, torskar andra i tiebreak 12-14. Alltså hur är det möjligt? Nej, men som sagt, jag har en väldigt tydlig spelplan. Jag har serven och sen har jag liksom, jag kan hålla med slicen. Nu har jag gått på lite med backen också. Sen har jag jag kan kliva in och försöka avgöra. Jag tror det stressar många spelare. Och som idag jag förlitar mig mycket på liksom mina med winners och både i serve och forehand. Jag försöker korta ner bollarna så mycket jag kan och spara så mycket energi jag kan de här dagarna för att känna att jag ska hålla länge. Stor publik här idag igen. Visste du att du var så här het fortfarande? Ja, det vet jag inte om det är jag. Det är många som spelar och jag tror många tycker det är kul med tennis. Och framförallt nu när det har skrivits lite sista dagarna så tror jag också intresset blir större. Oavsett vem det är som spelar. Så det tror jag folk tycker det är kul. Det är många som är tennisintresserade i Stockholm. Ja, det är nog många som tror att det beror på dig. Men sen tror jag många undrar också. Spelar Pimpim en tävling eller är det här början på något annat? Jag sa det till någon igår. Min trovärdighet är nog inte så hög vid det här laget så jag ska nog inte uttala mig. Men det är en tävling. Nej, precis. Du är ganska oförutsägbar. Det är väl många som har fått uppleva genom åren. Men om det känns riktigt bra då och du vinner ett par matcher och lusten, för det är mycket det handlar om för dig. Kroppen och lusten, det är inte spelkapaciteten. Om båda sakerna finns där. Ja, men det tycker jag, alltså, ja, lusten och den, jag tycker alltid det är kul att spela tennis. När jag slutade så kände jag att jag hade uppnått mina mål och jag var hel och konkurrenskraftig. Det var första gången på 6 år. Och spelet vet jag, det har jag kunnat spela många år. Sen vet man aldrig hur kroppen hade hållit, men rent spelmässigt så tycker jag ända sedan jag slutade så har jag haft ett bra spel i mig. Jag känner att det inte är där skon klämmer. Hur tror du att hur långt räcker ditt spel mot, om vi säger topp 50 spelare tror du? Och då pratar jag inte sent i en turnering utan kanske i enstaka matcher. Nej, men alltså rent spelmässigt om jag känner att jag är mer fräsch i kroppen, för idag jag rör mig inte 100, jag tar det lugnt rent spelmässigt, försöker slå lite mer. Så idag spelar jag inte alls på samma sätt som jag gjorde mot Micke till exempel. Nu var det första passet så jag tycker att rent spelmässigt är jag ju bättre idag. Men jag rör mig på ett helt annat sätt med Micke. Då känner jag att då springer jag fullt. Och det är ju skillnad. Att spela på det sättet och har spelat någon vecka. Då tycker jag då, ja, men de som servar bra, då är det svårt. Det blir någon boll som avgör. Det är samma i början idag med Arvid. Första game, det är tufft. Liksom. Man sätter nästan vända första serve. Det är, även om jag tycker det är lite huggen om breakboll och 15 lika någon andra serve i första gamet. Så det är ändå, det är svårt att breka de som servar bra. Så ofta då blir det jämna matcher, precis som mot Raunic för ja, nu är det 6 år sedan. Men då var det så här, något break i första, sen blir det tiebreak i andra. Någon boll som avgör i tiebreaket, missar 2 forehand i nätkanten. Men de som spelar lite lösare tycker att ja, men då har jag väldigt bra chans när jag får vara med och styra. Så är kroppen fräsch så har jag spelet för att störa de flesta tycker jag, oavsett ranking. Om jag inte sa det i början så är det alltså Arvid Nordqvist från Södertälje Padel och Tennisklubb, tidigare Södertälje Pershagen, som har gjort en jättebra tävling här som du besegrar. Och nu Salk.
Och nu Salk, precis som Simon Ytbarek för övrigt, som också, så ni tre salkare här inför elitserien. Och där hoppade du in förra året. Tror du att det blir något inhopp även i år? Jag vet inte om jag återhämtar till elitserien, det är bara en månad och en halv till dess. Nej, skämt åsido, så förra året så spelade jag, gjorde det något år innan, för 3 år sedan tror jag, då spelade jag väldigt många matcher. Lyckades vi ta oss till final och Ymers var med och hade ett väldigt stort trupp. Förra året var vi nära att åka ut, hade en måste-match mot Örebro, de hade 2 poäng mer inför sista. Då kände jag ville ställa upp för klubben som har ställt upp mycket för mig genom åren. Nu har du spelat här på din hemmabana, underlaget du kan det, nu kommer du till Kungliga. Har du hört någonting om hur underlaget är där i år? Nej, jag har inte hört någonting. Ofta brukar det vara lite långsammare. Här nere på bana 1 då studsar det inte lika högt. Bana 13, de 2 dagarna innan studsar det lite mer, men jag tror på Kungliga. Om man får spela på centern så är det studsar högt generellt ofta tycker jag. Jag gillar den banan, så just studsen, den är jag trygg med. Men bana 1, det blev inget spel på bana 1, för där det var en fönsterruta som blänkte så nu flyttade till bana 3. Vad var det? Jag var lite ifrågasättande där. Undrade vad det var i början. Nej, men jag vet sen tidigare, om nu var det föredraget på ena sidan och sen vid restaurangen så var det inte täckt hela vägen. Och då, nu är det inte soligt ute, men fortfarande så blir det en enorm ljusskillnad på den, ja, men det är några decimeter. Och det känner man när man står och bollar in i framförallt returspelet, att det är något som stör. Och det tror jag inte någon vill ha när båda servar ganska hårt och det kommer servar över 200 upp till kanske 240. Och så ska man stå kanske inte se bollen riktigt, framförallt om det kommer om man står och servar precis där bollen är i ljuset, då du ser inte bollen. Och det känns ju, det ska inte avgöras på sådana detaljer tycker jag. Och även om alla andra spelare också hade känt det, så är det nog väldigt få som hade sagt till att jag vill byta bana. Beskriver det här väldigt mycket, den här fantastiska perfektionisten du är. Du lämnar absolut ingenting åt slumpen. Ja, kanske, men samtidigt så tror jag många som jag har varit med länge hade nog sagt till, oavsett om du är perfektionist eller inte. Jag vet när jag spelade Wimbledon 1 år. Det var 2005 tror jag det var. Mötte Ruzelski på centerkorten och så har jag 2-1 i set och så började det bli, ja men det började bli mörkt. Båda ville nog, eller jag ville spela klart, så jag fick en dag ledigt om jag vann det setet. Sen sa jag till vid typ 4-5, jag pushade så länge i GM då. Och då sa de så här, men man måste säga till antingen vid 0-0, 2-2 eller 4 lika för att det ska vara rättvist. Så vi var tvungna att spela klart setet och då spelade vi säkert 25 minuter. Jag vann sen 7-6, men på slutet du ser ju knappt bollen. På tv blir det annorlunda för då lyser de upp. Men när du står där och spelar så det är, jag och Ruzelski serve ändå riktigt hårt och det är på gräs. Men det är inte det som ska avgöra, att det är någon slump om man inte är med i reaktionen tycker jag. Du är en perfektionist, berättade inför första matchen att du förberedde dig i 4 timmar med uppvärmning, inbollning och behandling. Hur kommer du kartlägga motståndarna nu, eller din första motståndare i söndagens kval? Nu vet jag inte om Lotta utgår från, om Lotta ganska sent på lördagen kanske. Men det är att försöka få lite info, och sen bygger mycket på mitt spel och även hur kroppen är, hur jag vill lägga upp det. Framförallt utifrån kroppen känns, hur mycket jag vill gå på offensiven eller om jag känner att jag kan hålla i lite mer, men som sagt, det är skillnad. Nu var det 3:e dagen i rad. Kroppen är lite mer sliten. Jag hade inte spelat nästan på en vecka innan för jag ville återhämta kroppen. Spelade 1 pass med Elias förra veckan. Slut var i fredags, men då avbröt jag för jag kände att kroppen är inte där idag. Och då vill jag inte pusha den. Och det är samma här i förkvalet, så har jag inte pushat den till fullo än. Så det blir jättebra med 3 dagar återhämtning. Jag vet att du inte vill stå här så länge heller, för du sa det, gör vi det inte nu så får du vänta ett antal timmar. Så nu ska du få gå in och ta din behandling. Och stort grattis igen, och jag tror det är väldigt många som tycker det är jättekul att du är tillbaka. Eller jag vet att det är väldigt många. Och att det här kvalet som inleds på söndag till Stockholm Open känns ju faktiskt väldigt betydligt mycket hetare än vad det annars skulle ha gjort. Så stort grattis och lycka till.